34 04 rita orien som motsvarar integralen. Ska vi titta där från 1 till 3. Så är vi här. Jag ska använda min räknare. Jag har skrivit 3 minus 0,5x. Så execute, draw, där. Som ni ser här nu, jag har skrivit redan. Men kanske g-solv egentligen har jag gjort. Så g-solv. Och sen f6. Så ser ni den här integralen där. Så f3. Så den frågar lower. Det skulle vara den undre då. 1. Skriver jag den. Så säger den där. Och sen frågar den igen upper eller övre. Då har jag 3. Så därför att vi kom på den här med då. Lower. Och där var vi skulle få den är 4. Om vi ska räkna arean på den här, det ska vara 4. Ska vi titta på B. Om ni har en miniräknare och ni är ganska tvungen att göra det. Då måste ni använda, ni måste rita grafen. Okej? Men just nu har jag använt. Och så har vi x upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Där och då. Draw. Och då ska jag f5, g-solv. Och sen f6. Och sen f3. Och det skulle vi ta frågar lower där. Och det ska vara 0. Och sen xe. Och sen frågar också upper. Och det här är 2. Den som de frågar. Och det skulle vara 2,66. Eller 2 och 2 tredjedelar då. Och det är den som ni säger. Från 0 till 2. Då pratar man här. Under den här. Inte ovanpå. Okej, kom ihåg det. Arean är hela tiden från x-axeln och under av den här grafen eller funktionen som ni har. Okej?